Wow. Alltså, är det Spanien? Är det Sverige? Ingen vet. Men vilken fantastisk morgon. God morgon och välkommen till en ny video. Det är måndag morgon och jag går ut och kissar, morgonkissar Sivan. Och jag står här och bara bam, damn. Alltså det här vädret gör mig pirrig, Sivan. Kom, vill du gå längre? Okej, kom då. Wow, Sivan. Oj, vad fin du är. Oj, oj, oj. Nej, men det är verkligen helt fantastiskt. Oj, bara alltså sommardagar varje dag. Problemet är att många jobbar fortfarande, så jag sitter ju ensam om dagen här. Vad ska vi hitta på, Sivan? Oj, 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 oj. Men vill ni se hur mysigt jag och Sivan hade i morse? Jag hade inte kamera vid mig, så jag filmade lite med mobilen, men jag kan klippa in det här. Tack för vaknet, Toffe. Gud, vad måste du ta en sidd här. Nu går vi upp. Alltså, så mysigt. Så har jag Sivan varje morgon. Det är den bästa stunden på dagen. Men nu är det dags för mig att göra en kaffe, lite frukost. Och jag vill ju verkligen vara ute i vädret idag. Men jag har faktiskt midsommarvloggen eller videon att spela in. Eller jag ska göra en midsommar diary. Så jag ska sätta mig ner och redigera ihop den idag. Ja, sen får vi se vad dagen tar oss. Men välkomna. Nu kör vi frukost. Så, frukosten är klar, så jag tänkte sätta mig här på framsidan och äta min frukost. Kolla, solen skiner. Jag gjorde en iskaffe, för det är det enda man kan dricka nu. Mm. Och sen en smörbowl. Oj, vad inzoomat. Hallå? Men gud, inte den här jätteinzoomad. Vad har jag gjort? Strunt samma. Jag äter upp min frukost. Jag ska äta mig nu jobba. Jag har massa bokföring jag måste fixa. Jag ska redigera midsommarvideon och lite sånt där. Så det måste jag bara göra. Så vi gör det och så hörs vi sen. Jobbat klart, eller nej, det har jag inte. Men jag har fått gjort, jag har redigerat klart midsommarvideon. Det är en kort midsommar diary. Och jag blev såhär, när jag gjorde den så att jag bara, och jag vill ha tillbaka den här dagen, för det var verkligen så mysigt. Och sen har jag gjort lite bokföring, så check, check, check. Oj. Men då kom jag på att den här klänningen som jag hade på mig på midsommar, jag har fått massa frågor om den. Den är ju från Chiquel. Jag funderar på om jag redan i denna video ska bara visa upp alla dessa fantastiska plagg. För att det här då blir ett samarbete. Hallå? Det här då blir ett samarbete med Chiquel. Så jag tänker att vi gör det så att slipper ni undra vad allt är ifrån. För jag kommer ju typ bära de här plaggen varje dag nu i sommar. Så då kan jag besvara era frågor samt ge er en rabattkod. Som är Yngve20 som ger er 20% rabatt på allt förutom rea och beauty. Och koden gäller i 5 dagar. Jag kommer länka till alla plagg i beskrivningen samt allt står även där all information. Men vet ni vad? Jag tänker att vi bara visar upp. Alltså ni ser hur mycket fina färger där. Riktig summer vibe. Så det är perfekt en dag som denna när det bara liksom solsken. Alltså det är så... Okej. Okay. Men då sätter vi igång. Vi kan börja med att visa upp då min midsommarklänning. Fina, fina midsommarklänning. Vi var ju ute på en ö på ett landställe. Ni kan ju gå in och kolla på min midsommarvideo, för den är ju ute redan. Och där ser ni ju. Så att jag ville verkligen vara så en sommarflicka, midsommarhärlig. Och det är perfekt, den är lite långklänning, men ändå har den en liten slits. Love it. Okej, men jag har flera fina sommarklänningar att visa. Så vi ser dem till nästa klänning.
Nej men hörni, kolla på detta. Lord Jesus. Alltså hur fin sommarklänning. Lord. Behöver man ens säga något mer? Fantastiskt fin grön färg. Lite puffig sommarmaterial. Lite såhär draperad eller vad man säger. Och sen en dragkedja. Oh my god. Love it. Let's show it off. Så det var andra sommarklänningen. Hur fin den här hade också varit perfekt på midsommar. Eller vilken annan sommardag som helst nu. Så fin. Ja, alltså nästa klänning, den är en helt annan stuk. Den är väldigt romantisk, sexy men ändå elegant. Nu ska vi se. I would say we were good together. I would say we had fun. Hörrni, den tredje klänningen är en lång, tight, lång klänning. Den finns alltså i vit och svart tror jag, men den vita var slutsåld. Men den här färgen finns kvar. Men alltså kolla den här fina ryggen. Det här kan ju vara det finaste. Den går verkligen ner långt i svanken. Alltså så fin. Och sen har den lite slits på båda sidorna. Så elegant. Alltså jag dör, vad fin den är. Jag är helt amazed. Alltså oh my god, okej, men då visar vi upp den tredje klänningen. Alltså helt fantastisk klänning. Jag dör. Okej hörni, nu ska jag visa ett asfint, vad heter det? Jumpsuit, säger man så? Ja, ni får se. Boom! Alltså ser ni vilken fantastisk, härlig, snabb, furious och gullig, fin, härlig, vad säger man, byxdress? I don't know. Jag tycker det, alltså jag älskar att springa runt i byxor typ på sommaren. Man känner sig så himla fri. Alltså jag känner mig så fri, så enkel och lätt på tårna. Och det är så skönt att bara slänga på sig en sån här one piece som man säger. Och sen är det ju världens somrigaste färg. Alltså det är ju så snyggt när man är brun. Alltså bam, bam, bam. Älskar den. Så himla fin. Ser ni? Älskar detaljerna. Love it, love it, love it. Den finns i flera färger, men jag tyckte den här peachfärgen var så fin. Speciellt nu när man som sagt då är brun och fräsch. Okej, men vi visar upp den. Alltså jag älskar den här färgen så mycket. Okej hörni, jag har lite mer saker att visa, så jag tänker bara visa dem till nästa outfit. Okej hörni, nästa plagg är den här jättefina ljusgula kavajen som jag tog i en stor storlek, för jag ville ha den som en klänning typ. Och under nu har jag bara en vanlig svart klänning. Den här svarta klänningen är faktiskt också från Chiquelle, fast från ett gammalt samarbete från förra året typ. Vet inte om de finns kvar, kanske. Men jag tänker så här, asnyggt. På en sommarkväll, man ska kanske partaja, som har på sig den här, klackar, alltså så himla snyggt. Jag tog den här i storlek 40. Ja, vad mer ska jag säga, den här fantastiska kavajen förtjänar ett montage och det är nu. Alltså älskar sånt här. Men jag har några saker till att visa. Och det är så fina grejer, så vi byter dem till nästa. Okej hörni, nästa plagg. Alltså jag dör. Det här är så sexigt, så snyggt, så fräscht.
älskar det. Det är en body som jag tog i beige, som är tight och ser liksom en dragkedja här som man drar upp. Alltså så fin urringning. Nej men ni ser ju, alltså hallå. Och ser det lite som en, vad det nu heter. Det här är så snyggt, ni förstår inte. Alltså, hallå. Nej men, alltså, jag dör. Uff, vad slimmat och sexigt. Det här kan vara en av mina nya favorittröjor. Nej men ser ni? Vi kör ett litet montage nu. I'm looking out from my window. Sun's coming up like the day. Oh my god, det är så fint. Ser ni? Den är så vacker och så fin och så... Oh. Nej, jag älskar den. Så himla fint. Men jag har två grejer kvar att visa, så jag tänker att vi svirar dem. Vi byter dem till nästa. Okej, hörni. Nästa fantastiska topp är den här sommartoppen. Alltså, ser ni? Och sen öppen här nere i ryggen. Och sen går den ner lite så här. Och jag tyckte det var fint att stoppa in lite. Så det nästan ut som att det är en body, fast it's not. Och den här sommar... Alltså det här gulliga, det har blivit så inne nu eller? Det är ju bara så fint, perfekt till ett par jeans, eller ett par jeansshorts en sommardag eller sommarkväll. Wow, vad fin. Uff, jag dör. Hörrni, Chiquelle har så mycket fint, jag blir nästan rädd. Alltså wow, och ni måste skynda finda för att det tar slut snabbt på Chiquelle ska jag säga er. Men då visar vi denna topp. Hörrni, nu har jag bara en sak till att visa. Så med det sagt så byter vi om. Okej hörrni, sista plagget då. Det är den här koftan. Det är ju bara mer eller mindre ärmar. Men jag tycker att det är så himla fint. Speciellt nu på sommaren när man kanske bara går runt med en crop top och ett par jeans. Och sen så kommer middagen eller kvällen och man vill inte ha bara armar. Eller man är lite halvkall eller... Ah, ni fattar. Det är bara sån snygg detalj. Och jag älskar att den har såna här ärmar. Långt här fram men öppet här. Och ni ser ju superkort. Nej, så himla snyggt. Den här outfiten. Så avslappnad. Bara ett par jeans, en liten, litet kroppad linne. Eller liten, ja ni fattar. Och sen slänger man av sig den här beige. Alltså hur snyggt. Älskar, älskar, älskar. Så att det här är sista plagget. Jag tycker bara vi visar upp det med en gång. Och så fortsätter vi denna fantastiska dag. Okej. Okej hörni, det var allt. Så glöm inte Yngve20 som ger 20% rabatt på allt förutom rea och beauty. Och koden gäller nu bara i 5 dagar. Så skynda in och shoppa. Så kan vi vara lite sommarhärliga i sommar. Jag funderar på om man ska kanske gå och bada ändå. För alltså det är blå himmel. Alltså solen skiner. Det är verkligen ett fint sommarväder. Kanske passa på liksom. Så får vi se. Så hörni, jag gick ner till Kattholmen. Och det är dags att ta ändå dagens... Vad säger man? Dagens stopp. Man måste ta ett stopp varje dag. I alla fall om solen skiner tycker jag. Oj, se vad ni hittat lite godis. Oj. Okej, du får den. Alltså, herregud. Ja, jag ska byta om till bikini. Och så tar vi lite dopp. Ja. Stark. Gud vad skönt. Så hörni, nu är dagens dopp. Avklarat, check. Och vi ser tutten, vad bra. Oh, Sivan har också fått doppa sig lite. Hon var varm. Mm. Var det vatten då? Nej. Och jag dricker självklart min homie wake up symbiotic. Goals, nu ska jag lägga mig och mysa här.
hemma igen från att ha badat lite. Och jag fastnade i telefonsamtal med min syster i typ en halvtimme. Och medans jag pratade i telefon med henne så slängde jag upp lite lunch. Och ni ska få kolla vilken fräsch lunch. Jag gjorde lax i ugn. Och så gjorde jag en liten sallad, eller man kan säga lite grönsaker. En mix med fetaost, keso, tomat, paprika, lite solrosfrön, pumpakärnor. Tror du att det är ojse rödlök? Så att det här ska jag äta nu och få i mig lite lunch. Vad är klockan? Klockan är snart 2. 13:55. Så hörni, lite update. Jag har gjort mig en iskaffe och jag ska sätta mig ner och jobba nu. Ja, och sen kanske jag, efter när jag jobbat klart, Ruben ville ta ett dopp sen ikväll, Linnea kanske jag ska träffa, jag vet inte, det blir någon sommarmyskväll eller bara om jag softar hemma med Sivan, men jag måste i alla fall sätta mig och jobba lite så vi hörs efter det. Så hörni, jag har faktiskt jobbat klart nu. Klockan är runt 4 och jag tänker att jag ska fan ge mig på en joggingtur. Jag har inte tränat på så länge. Jag har bara förtärt alkohol. Nej, men jag känner det kan vara skönt att faktiskt få röra på sig lite. Så att jag gör det, men jag kommer inte kunna ta med mig kameran för det blir jättejobbigt att springa då. Jag har ju inget fack någonstans för jag kommer springa så här. Så att vi ses när jag är tillbaka, svettig förhoppningsvis. Önskar mig lycka till. Ja. Jag ska inte fucking andas, jag måste ha vatten. Åh, fy fan. Alltså, jag är så svettig. Oh my god, jag är så stolt av mig själv. I did it, I did it, jag orkar inte. Oj, jag ser att jag måste ladda kameran, vilket är lika bra för jag måste försöka leva nu. Jag hörs när jag är människa igen. Hej. Oj, vad lite insommat jag gjort nu. Så, nu har jag duschat och laddat kameran lite och jag bytte om till den här superhärliga dressen från Chiquelle. Och jag tänkte ta en undpromenad med Stoffe. Det är så himla fint väder så direkt när jag kom hem, jag bara, jag vill inte sitta här. Usch, hemskt, jag vill ut och göra någonting. Ja, så vi tar en promenad så får vi se var vi hamnar. Kom nu, Siva. Sugen på vin också, man bara, gud. Men det är inte bra med alkohol, men det är fan sommar och när solen skiner, ändå jag vill ha ju. Ja, det är alkohol. Role model of the year. Yes. Får inte vara med oss. Tjejen i kylan, jo den värme. Hon vill komma röka med en bas, babe. Här vi röka bara färger. Så, jag gick förbi Hemköp och köpte vattenmelon. Så jag har satt mig nu vid vattnet, här nere vid hamnen och ska äta lite vattenmelon och bara mysa. Kolla på den här utsidan. Jag är hemma och det är dags för mig att laga middag. Jag håller på att sätta på grillen för jag tänkte grilla faktiskt. Jag ska ha en så mysig kväll. Alltså det är så varmt. Jag är liksom på med den här byxdressen och den är typ för varm. Då har vi riktigt sommarkväll. Men ja, nu ska vi se hur det här ser ut. Och nu dog den ju. Så, nu fick jag igång den igen. Så att, ja, jag ska hälla upp ett glas vin och sen ska jag grilla lite. Jag är en riktig sommarhagg alltså. Dricker vin, grillar själv. Jag är en livsnjutare. Jag väntar här på att det ska bli klart. Jag har det så bra. Så,
Linn dök upp hit och vill också ha ett glas vin. Hon köpte med sig lite mat. Så vi ska bara ha lite häng på min balkong och ha en mysig måndagskväll tillsammans. För att det var för bra väder för att vi skulle åka hem till varsin lägenhet och inte umgås. Och jag bytte om för det var för varmt med den här långärmade bodyn. Eller nej, bondtisen. Vilket är sjukt för det är kväll. Klockan är 8 typ. Ja, det är helt galet. Att solen fortfarande värmer klockan 8, det är sjukt. Ja, skål. Nu ska jag ha en mysig kväll. God morgon, snuff. Linn sov kvar hos mig för hon jobbar på Värmdö idag. Vill du ha morgonkaffe? Mm, ja. Then go, we go. Sätter vi igång. You always dreamed of making it big in your town. Så blev det en iskaffe för mig. Mm. God morgon och vi var nu då. Morning. Oj, oj, nu sitter vi och dricker kaffe på balkongen. Jag har bytt om till den här klänningen från Chiquelle. Sommarflickan, hej! Och idag är en stor dag, för idag är det Sverigematch. Mm. Så, nu har vi åkt till Mölnvik. Nu ska jag lämna av min dotter på sitt jobb på Hemtex. Men hej då, vi ses sen då. Lycka till på jobbet. Eller ikväll, men ja. Okej, okay. Have a good day. Jag tänkte passa på att handla på Willys och Systembolaget inför ikväll. Nu när jag ändå är här i Malmö. För vi tänkte nog grilla lite ikväll innan matchen. Och så vill man ju ha lite bärs till matchen såklart. Okej. Okay. You said that you needed me. Like a cargo, you will carry me. I just hope you know my depth. Even though it makes no sense. Sometimes I'm broken. Too much of emotions. Sometimes I'm the lightning. Så, nu har jag lämnat all handling hemma, hämtat Sivan. Och bytte om till bikini och gick åt ner till Katholmen. För det är så varmt så att jag måste bada idag. Så att nu är vi här. Så jag ska fan dyka i idag. Åh. Nu ser vi. Lite uppdatering. Jag satt mig uppe på fiket för jag blev hungrig och beställde in en grilled turkey. Fett gott. För jag kan ändå inte gå hem nu för att städerskan är faktiskt hos mig. Så jag försöker bara dra ut lite tid här nere vid hamnen. Läser bok, badat, solar och nu ska jag äta en fucking god macka. Mm. Wow. Ja, avokado, kräm, ost, kalkon. Mm. Så hörni, nu har jag tagit mig hem. Klockan är lite efter 2. Städerskan har varit här så att det är så himla fräscht och skinande rent. Fläkten är på för det är så varmt. Hon har liksom bäddat om med nya fräscha sängkläder. Oj, där ligger du, Sivan. Är det bara så himla nice. Det luktar så gott. Så att, gud vad skönt. Perfekt också som jag typ ska ha gäster ikväll. Eller folk ska komma hit och kolla matchen. Så det var ju kanon att få lite städhjälp idag. Ja, jag funderar på att sätta mig ner och jobba lite nu på eftermiddagen. Innan det är dags att förbereda inför kvällen. Så jag tycker bara vi hörs lite senare. Så hörni, nu har jag jobbat, jag har duschat och nu står jag bara i min morgonrock, nej vad säger man, sidanrock, I don't know. Och det är dags att börja fixa och göra ordning och styra inför denna EM-kväll. Dunder. Ja, så att... ja.